Hej! Miranda på Inredningsrör här. Idag ska jag visa hur man monterar en av våra populäraste produkter, klädställningen. Våra klädställningar levereras i 7 delar och skruvas enkelt ihop utan några verktyg. Vi har 3 stycken långa rör, 2 stycken färdigmonterade fötter och 2 stycken skarvdelar. Våra klädställningar kommer i 3 olika storlekar och i våra klassiska färger stålgrått, mattsvart och mässing. Nu kör vi igång! Så, nu ska vi bara montera fötterna. Produkterna hittar ni som vanligt på inredningsrör.se. Länk finns i beskrivningen nedanför. Och glöm inte att gilla och prenumerera. Tack för att du kollade.